Kvällens programvärdar Kristin Kaspersen och Claes Åkesson! Good evening Sweden, Botswana, Sweden. Guten Abend, Schweden. Ladies and gentlemen, madame et monsieur, meine Herren, Damen und Herren. Welcome. Bienvenue. Herzlich willkommen. Allt är på plats, orkestern stämmer upp. En palett försedd ridå glider isär med en stor suck. Och där öppnar sig himmelen. Ur glitterregnet glider in artist som sliter mycket ur sitt ställ. Och alla blir fjollor för en kväll i den här slag. Sverige, eller Tere Östus som det heter på estniska. Vi säger det eftersom Estland är med och sänder ikväll också. Det ni precis hörde var alltså en låt som ni inte kan ringa och rösta på ikväll. Det är lika bra vi säger det direkt, tror jag. Ja, det är säkert oerhört många som skulle rösta på oss. Eller sånt där vet man ju aldrig. Det gäller att vara tydlig. Du och jag är ikväll med utom tävlan. Alltså ungefär som stora delar av den svenska OS-truppen var. Ja, nu skulle jag väldigt gärna vill jag peppra dig med lite norska OS-fakta. Nej. Men jag ska låta bli det. Men istället vill jag hälsa er hjärtligt välkomna till Globen i Stockholm och finalen av Melodifestivalen år 2002. Och det känns så bra, det känns så underbart, det känns så fantastiskt skönt. För den här tävlingen har ju faktiskt allt som nationen kräver för närvarande. Och vad är då det? Jo, en svensk segrare! Ja. Du ser så fantastiskt nöjd ut, vännen. Ja, alltså, jag är nöjd. För det roliga är att det kommer ske här inne i Hårdy Hardys egen borg. Det är sagolikt. Det är poesi. Ska vi ta och presentera startfältet nu kanske? Det tycker jag absolut att vi ska göra. I Melodifestivalfinalen 2002 så tävlar Afrodite! Brandsta City Släckers. Javiera. Barbados. Friends. Östen med resten. Hanna och Lina. Kiki, Bettan och Lotta. Jan Johansson. Sant Mendes. Ja, ni ser ju själva när det gäller startfältet i den här finalen så finns det inte så mycket att klaga på direkt. Nej, verkligen inte. Det här kommer att bli knallhårt. Men det finns förresten inte speciellt mycket att klaga på vad gäller den här turnén, tycker jag. Absolut inte. Växjö, Norrköping, Sundsvall, Falun och nu Stockholm. Vi har hört 32 bra låtar under resans gång. Vi har mött en fantastisk publik, får vi säga. Det är oerhört många som har ringt och röstat. Och Bert Karlsson har bara varit sig själv. Och det är han ju ensam om att vara, för övrigt. Ja, jag vill passa på också att säga det. Att under den här turnén så har Radiohjälpens insamling för världens barn tack vare er fått in över 10 miljoner kronor. Och mer ska det bli ikväll. Ja, det ska det.
Vi hoppas ju verkligen på det. Och vi har faktiskt fått uppgifter ikväll om att även Percy Barnevik tänker ringa och rösta. I alla fall en gång. Ja, för det är ju så vanligt ni tittare så ringer in och röstar på er favorit. Ikväll har svenska folket 50% av makten. Och samtalet kostar som vanligt 9,90. Av dem så går 8,50 oavkortat till Radiohjälpens insamling. Fast det är inte bara ni tittare då som bestämmer vinnaren, utan vi har 11 jurygrupper runt om i landet som har hälften av rösterna. Och den andra hälften står alltså ni tittare för. Och era röster kommer vara precis lika mycket värda som juryns. Men då gäller det naturligtvis att ni är på hugget och ringer och röstar som vanligt. Och en annan skillnad från kvalomgången är att vi inte har någon andra röstningsomgång, utan vi kommer köra igenom alla låtarna, därefter så räknar vi rösterna och sen korar vi årets segrare. Ja, det gör vi, och det är en segrare som kommer naturligtvis att få representera Sverige vid Eurovision Song Contest i Tallinn i slutet av maj. Tallinn, det ligger ju otäckt nära Vitryssland. Ja, innan vi drar igång kvällens första låt så ska vi passa på att hälsa välkommen till våra 11 personer som representerar jurygrupperna. En applåd! Ja, det är verkligen en salig blandning människor. Från Malmö till Luleå, allt från Voxpop Josefin till Sommartorpets Ernst. Det känns stabilt tycker jag. De kommer själva inte att rösta, utan de är bara budbärare. Och kommer alltså senare i programmet att leverera jurygruppernas resultat. Och det är ett viktigt uppdrag, ett extremt viktigt uppdrag. För precis som för er tittare där hemma så gäller det i den här finalen att tänka sig för både en och två gånger. Ja, för det är ju så att den artist som får åka iväg på Europafinalen måste placera sig bland de 16 bästa där. Annars får ju Sverige inte vara med nästa år. Men annars tror jag att den som vinner här ikväll kommer hem som segare från Tallinn. Ja, det hoppas vi verkligen. Nu, mina damer och herrar, är det uppkast, nedsläpp, avspark, kalla det vad ni vill. Text och musik till kvällens första bidrag är skrivet av Marcos Obeda. Melodi nummer ett i Melodifestivalen 2002 heter Never Let It Go. Det handlar om tre tjejer vid namn Gladys, Blossom och Kayo. De kallar sig för Afrodite. Vad tar du för något? Gränte? Ja! Ring och kolla dig sen. 0718-321-01. För mer brownies, ring 0718-321-01. Glömmer, är ni redo? Nu kör vi! Surrounded by sharp, wicked eyes, dancing in a fever, forgetting all the words of advice, moving in and closer. What a life we have. By the scent of your love, sailing on this feeling, and my mind is high above. I don't know if I'm dreaming. What a life we have, what a life we live, and it's smiling bright at us. What a life we share. And when
the night is over. What a life we share, gonna get it there. I'll take you in my arms, so never let it go. Bidrag heter Musikmakarna och konsulterna Larry Forsberg, Sven-Inge Sjöberg och Lennart Wasterson. Och de som spelar huvudrollen här har lärt oss att det inte bara handlar om att rädda liv och klättra upp i träd efter bortsprungna katter. De kan sjunga och klappa händer också. Melodi nummer två heter Kom och ta mig. Brandsta City Släckers. Musik, det är kommunikation. Och nu ska vi till T-banan och lösa dig. Nu tar vi dem, kom igen. 0718 321 02 Tallinn, Tallinn, Tallinn
fram till bidrag nummer 3 i den här finalen. Och här har artisten själv skrivit låten tillsammans med Lars Dille Didriksson och Marcos Obeda. Och när det gäller det här bidraget så handlar det om många saker, till exempel många vackra fjädrar. Cirka 2000 vackra fjädrar. Låten heter No hay nada más och det handlar om Javiera. Det är ju så här att på fredag gäller det. Så jag vill att alla ska ringa mitt nummer. 0718 321 03. No hay nada más que pretend we can go on. It's raining and a star is falling from the heaven, so I'm free. I see a frozen crystal, hear the murmur singing, slowly wake up from a dream. Where love is gone in the storm, I fall to the cold ground. Stop crying in the rain. No hay nada más, can pretend we can go on. From dawn to dusk, now I know you're not the one. I stand alone with an empty heart and with echoes of the night. No hay nada más en mi corazón. When the prophet told me what the future would be, then my heart would see it's wrong. Someone heard my prayer through the call of thunder. Had to go, had to run away and fade away. All alone, I can't watch the way forever. Feel the power of goodbye. No hay nada más, can't pretend we can go on. From dawn to dusk, now I know you're not the one. I stand alone with an empty heart and when it goes off the night. No hay nada más en mi corazón. Ooh, baby, acuérdate un día cuando no estés solo. Där hade ni ett av flera bidrag där inte bara sången utan även dansen är central i framförandet, och det är inget nytt fenomen. Redan de gamla grekerna uppskattade ju det här uttryckssättet. Det är jätteintressant, men kanske inte just här och nu. Upphovsmännen till nästa bidrag heter Kalle Kindbom och Thomas Gesson. Just det, Gesson, alltså G, precis som i gamma, och det är ju tredje bokstaven i det grekiska alfabetet. Och efter tre så kommer ju fyra på svenska. Just det, melodin nummer 4, Världen utanför med Barbados. 0-14, 321-04, Barbados, Världen utanför. På fredag gäller det, Melodifestival. Till morsa! Till syra! Ska du rösta? Ja, det är bra. Alla ni känner ska rösta, okej? Okay? Ja, ta några fler. Tre till morsa! Ja. Thank you.
andra kan. Den tomme som jag kände, den finns inte längre kvar. Vi vet vad som än händer, vad vi har, världen utanför. Och bryr vi oss om den, ingen ser och hör. Våra värld, nu och här, världen utanför. Ingenting för oss, och alla andra gör deras sak, deras värld, världen utanför. Vi landas in den luft andats ut. Det brinner inom mig som det aldrig gjort förut. Den tomme som jag kände, den finns inte längre kvar. Vi vet vad som än händer, vad vi har, världen utanför. Vad bryr vi oss om den? Bidrag. Och rullar vi vidare så hittar vi Lotta Lin och Tommy Lydell, för det är med dem som har skrivit nästa låt. De är för övrigt ett par, men inte ikväll. Ikväll jobbar de. Artisterna är också ett par, även ikväll när de jobbar. De är syskon. Melodi nummer 5 heter Big Time Party och det handlar om Hanna och Lina. Okej, hämtar dig. Ja, så det är bara ring, ring många gånger. Ja. Men rör på sig så. Heja grabbar, är ni klara? Jajamensan. Ja, då sätter vi igång med en glad och enkel sång. Big time Ramaland party going on around. Big time. Big. De kan den inte. Kom igen. Invited, Mr. Memory and Mrs. Destiny's excited. Everybody's here, people everywhere having fun. You may call it life, I would call it my fiesta. A lifelong celebration till the very last siesta. Dinners will be served, wishes will be heard and fulfilled. So boogie to the beat and feel your body heat. The temperature is rising to 100 degrees. This is a big time Ramaland party going on around. Big time, big time Ramaland, big time Ramaland party song for everyone. Big time Ramaland. So boogie to the beat and feel your body heat. The temperature is rising to 100 degrees. A big running high, we could make it last forever.
Mr. Memory and Mrs. Destiny together, looking kind of smooth, dancing cheek to cheek in my old mind. Adding to the groove from the belly down and waist up. Shake it, baby, move, don't you never ever stop. Everybody's here, people everywhere having fun. I give my love to you, and you, and you, and you. The boogie woogie flu is gonna catch all of you. This is a big time crowd. Där har vi hört fem bidrag och det innebär ju, som ni vet, i Melodifestivals sammanhang halvtid utan paus. Ja, när vi nu har kommit halvvägs i den här finalen så är det dags för ett riktigt boyband. Ja, det kan man verkligen säga. Melodi nummer 6, och det här är ingen repris, det är samma gubbar. Det är Forsberg, Wastersson och Sjöberg. Mm. Det är de som ligger bakom Hon kommer med solsken. Kvällens gatumusikanter, Östen med resten! Vi tycker om dig. Ja, det är det. Bara det stod en signal på fredag. På fredag. Det ska vara tunna skivor av dig. Stadsköpska, största, person, helkan är en god. Det är 0718 321 06. Hallå, hallå, hallå. Koppla med till 0718 321 06. Tvätta kostymen och skjortan min är stryk. Slipsen knöt jag klar redan igår. Jag väntar på bussen som stannar ner i byn. Den brukar komma klockan kvart i två. Där ute faller regnet från en himmel mörk och grå. När vi möttes in i stan, ja det var i våras. Vi sågs på en dansrestaurang. Sen har vi ringt varandra nästan varje dag. Mellan molnen börjar solen skymta. Jag ser den smyga fram. Så det står nog inte på förrän hon knackar på min fönsterkarm. Hon kommer med solen till mig. Hon kommer med solen.
De är unga och de är vackra. Och de är redan som en inventarie i Melodifestivalen faktiskt. Ja, för det är faktiskt tredje gången som de är med i Schlagerfestivalen. Och nu borde man ju egentligen säga tredje gången gilt, men det vore ju tokigt eftersom de vann redan i fjol. Vi får säga något annat istället. Ja, till exempel att text och musik är skrivna Pontus Assarsson och Henrik Setsson. Att melodi nummer 7 heter The One That You Need och att gruppen heter Friends. I'll be the one that you need. I'll be the one who stand by your side. Wanna be there to hold you whenever you cry. My comfort will guide you and make you believe. Ja. Det är Melodifestival på fredag och då ska man rösta på det här checka numret. Och gör man det så får alla en liten tårtbit. Ja, numret är nog kanske det bästa på en tårta. Kvällens sjunde bidrag, bara tre kvar alltså. När det gäller nästa artist så skulle man kunna säga väldigt mycket, men det skulle ta väldigt lång tid. Ja, för när det gäller dem så skulle man kunna räkna upp en oändligt lång meritlista faktiskt. Vill man vara elak så säger man schlagerfossiler, men i det här programmet så är vi enbart snälla. Vi säger schlagerdrottningar. Melodi nummer 8 heter Vem är det du vill ha och är skriven av Kalle Kimbom och Thomas Gesson. Kiki, Bettan och Lotta. Hej, väldigt, väldigt bra i alla fall, faktiskt. Vill du ha ett sprut? Ja, sa flickan. Det är en färg, tycker jag.
säg mamma. Säg mamma. Vem är det du vill ha? Är det du som jag? Är jag den för dig som du? Och nästa artist här på schemat har också stor rutin när det gäller Melodifestivalen. Och störst framgång hade han 1995 då han stod som segrare. Och hans bidrag i år, Sista andetaget, är skrivet av Thomas Törnholm och Danne Atlerud. Melodi nummer 9, här har ni Jan Johansen. Ja, det är det här numret ni ska ringa på fredag. Ser den här bra? 1984? Nej, det är fel. Så ska det vara. Vem är det som har märkt mig? Ska jag signera den? Ja, gör det. Ja. Så här. Musik och det skrivna ordet, det hör ihop. Alltså, man skriver ju en slager. Ja. Bokrea. Ja, men det hör ihop. Klarar av det jag tror du kommer svara, om du bara ger dig av, utan att jag fått förklara. Om jag inte hunnit visa vem jag är,
Då vi kommer fram till det sista bidraget i Melodifestivalen år 2002. Redan? Det var snabbt. Måste vara rekord, va? Nej, inte riktigt, men det var nära. Mm. Melodi nummer 10 är det dags för. Text och musik till den är skriven av Robert Watts, Rasmus Lindvall, Patrik Hensel, Pablo Cepeda och artisten själv. Det är dags för Adrenaline med Mendes. Jag vill knocka dem. Det är precis vad jag ska göra. Vår konkurrens spelar ingen roll. Det är bara upp och fightas. Det jag tycker jag nu. Melodifestivalen, det är hård konkurrens. Men you know me, jag är Oscar De La Hoya, om inte värre. Fattar ni? Nu kommer det. Bam! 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 0718, 321-10. Rösta på mig. Jag är number one. Knock them up. Necesita, a lo mejor un poco excita. El mundo está muy crazy y el efecto no termina. Pero aquí estoy.
Ja, där, mina damer och herrar, så hade ni sista bidraget i denna Melodifestival. Och nu är det alltså upp till våra 11 jurygrupper och upp till er tittare där hemma att bestämma vem eller vilka som ska få representera Sverige vid Eurovision Song Contest i Tallinn. Mm. Förresten går ju lite annorlunda till än tidigare under turnén. Vi har som sagt våra jurygrupper då ute i landet. Och den melodi som varje jurygrupp tycker bäst om får 12 poäng. Därefter följer poängskalan 10, 8, 6, 4, 2 och 1 för det sjunde bästa bidraget. Det är faktiskt inga konstigheter. Sen är det alltså ni tittare som kommer avgöra hela den här finalkvällen. Era röster kommer räknas om till poäng och era poäng kommer att vara precis lika mycket värda som juryns. 11 jurygrupper, högsta poäng 12. Och det betyder att tittarnas favorit kommer få 12 gånger 11, alltså 132 poäng. Tittarnas tvåa får då 11 gånger 10, 110 poäng. Och det är bara att ni fortsätter, ringer och röstar. Samtalet kostar ju 9,90. Hör du, hur går det för Percy Barnevik då, tror du? Det går dåligt, tyvärr. Han har faktiskt inte ringt och röstat än, men han har lovat att leverera sina röster på ett julkort senare i år. Men det går ju inte. Nej, det går ju inte. Men du vet, Percy, han lever i en egen liten värld. Hör du, har du tid för en snabbis? Ja, det har väl alla. Ja, nu är det bara 15 minuter kvar att ringa och rösta och här har ni telefonnumren igen. Never Let It Go 0718 321 01. Kom och ta mig 0718 321 02. No hay nada más 0718 321 03. Världen utanför 0718 321 04. Big Time Party 0718 321 05. Hon kommer med solsken 0718 321 06. The one that you need 0718 321 07. Vem är det du vill ha 0718 321 08. Sista andetaget 0718 321 09. Och det sista Adrenaline 0718 321 10. Samtalskostnad som vanligt 9,90 och 8,50 som vanligt också till Radiohjälpens insamling. Mm.
Och jag säger det igen. Under den här turnén har vi alltså fått in över 10 miljoner kronor till Radiohjälpens insamling för världens barn. Och ikväll ska vi spränga alla gränser. Ja, och tänk på nu det här med att det är faktiskt det ni som kommer avgöra hela den här finalkvällen. Så fortsätt, ring och rösta. Nu är det väl 14 minuter kvar. Sen stänger vi telefonslussen. Mm. Och våra 11 jurygrupper är ju som sagt representerade här i Globen av varsin representant. Vi har till exempel, vem ska vi börja med? Jag kan börja med Sara Wennerblom, filmkrönikan på dig. Hej. Har du pratat med Göteborg och jobbet har gått bra där? Ja, det tror jag. De verkar rätt eniga. När du hör låtarna här, vilken tycker du skulle passa som filmmusik? Jag tycker nog Friends i så fall. The one that you need. Då tänker jag att det blir... Det får vara Glenn Close desperata låt till Michael Douglas i Farlig förbindelse. Han förstår liksom inte riktigt hur bra hon skulle kunna vara för honom. Vilken härlig inlevelse hade där också. Ja. Den låt som vi inledde med, ser du någon film som den skulle passa till? Nej, jag förstod det. Det var värre. Bra. Från Örebro så har vi Ernst Kirchsteiger. Ja. Sommartorpet på dig, Ernst. Tjenare. Du, alltså... Visst är det häftigt här? Ja, det är ett fantastiskt hus det här. Och jag känner ju det att skulle jag inreda det här så är det ju svårt. Ett runt hus tror jag är nog något av det svåraste man kan tänka sig att inreda. Fast inredning känns inte nödvändig för att jag ser ju då att alla dessa fantastiska människor som är här idag, ni gör det här rummet, ni är inredningen här. Verkligen. Annars, när det gäller att snickra ihop en slager... Fast där skulle jag vilja mer baka ihop en slager. Alltså, tänk en fluffig kaka. Mm. Huvudingrediens kärlek, alltid ju. Mm. Sen lite hat, finns nästan alltid med. Och man kan ha lite svek och längtan. Och sen lite åtrå som jäsmedel. Och sen skjuts in i ugnen och ut kommer en fluffig, välsmakande slager. Du är poet, Ernst. Ja, jag tror det. Ja. Otroligt. Generellt annars, vad tror du är svårast? Snickra ihop en slager eller ett sommartorp? Ett torp. Det tror du? Ja. I alla fall framsidan. Ja. Den du, den var ful. Ja. Vi har Anders Lundin som representerar Stockholm. Expedition Robinson på dig. Ja, idrottsskalan på dig själv. Har du med dig någon personlig sak kanske? Jag tog med mig en personlig smak istället. Jag tycker helt annorlunda än alla andra. Och vad är den smaken? Jag tycker att det var en bra kväll hittills. Jag tycker det har varit jättetråkigt. Jag ser det på dig, för du ler så lite. Det har varit jättebra. Vilken otrolig stämning det är inne. Inte lika varmt som på Örådet kanske? Nästan hetare faktiskt. Åh, så härligt. Vi har ju fler, men Mia Norin till exempel, packat och klart på dig. Representerar Falun. Vem i årets startfält skulle du vilja ha med dig som reseledare? Är det någon? Ja, oja. Mm. Det finns fler att välja på. För att vara lite egoistisk. Ja, det är klart att du får vara. Chile har jag varit lite sugen på att åka till. Mm. Så då blir det ju ett val för min del. Mendes helt enkelt. Mendes tar du med? Ja. Mm. Jag är också sugen på Chile. Då kan jag ta med mig Javiera då. Vi kan ju åka ihop kanske. Ja, man syr ihop någonting. Vi kan snacka om det sen kanske. Ja, det kanske var dumt att jag tog upp det här. Schlagerland då? Du som har varit och rest mycket. Mm. Finns det något sånt bra land? Ja, det finns många. Mm. Fast får jag välja en stad? Eller jag har flera. Du får välja en stad, Mia. Får jag välja Falun? Ja, det kanske är lite tråkigt. Nej. Nej, men just nu så finns det faktiskt bara en schlagerstad och det måste ju vara här på Stockholm, eller hur? Det är bra, Mia. Det här med Tallinn då förresten. Har du varit där? Nej. Nej. Det gör ju faktiskt ingenting, i alla fall inte just nu, eftersom vi har en person som har varit där. Och det är naturligtvis Anna Mannheimer som har besökt staden som kommer stå som värd för Eurovision Song Contest. Och tävla för Sverige den 25 maj hit till Tallinn, Estlands huvudstad, som har lyckats bevara sin medeltida karaktär. Och här tog den här onaturliga promenaden slut, men jag ska fortsätta den med att berätta att klimatet är väldigt växlande här i Tallinn. Men i maj, då kan det vara upp till 20 grader på dagarna, men ta med en kofta för kvällarna kan bli kyliga. Eller varför inte köpa något av allt det fina stickade som man kan hitta här på torgen. What's that called? What's that called?
Nej. De är väldigt bra på att sticka. Engelska är lite si och så. Så träna gärna in några estniska fraser innan du åker hit. Till exempel... Kuidas läheb? Hur mår du? Eller... Kas ma saaksin tellida palun? Skulle jag kunna be att få beställa, eller... Karke rotslast Bert Karlssoni. Nu får ni fanke mig ta och skärpa er. Jag är en svensk slagerstjärna. Jag står inte ut med det här. Snabba på lite, annars skickar jag hit Bert Karlsson. Man kan använda kreditkort på alla stora restauranger, barer och affärer. Men vill du hålla på med pengatransaktioner, då kan jag upplysa om att bankerna här i Tallinn, de har öppet mellan 9 och 16. Och njut nu av den ryska katedralen bakom mig, medan jag passar på att säga att posten... Ja, de har öppet ända till klockan 18. Och du, kära vinnare, om du längtar hem, varför inte passa på att skicka ett av de fina vykort som finns just ifrån Tallinn? Och sen är det bara att lägga det på lådan som töms 2 gånger. I välsorterade kiosker som den här, ja, då kan du naturligtvis köpa svenska tidningar och hålla dig uppdaterad på det svenska schlagerskvallret. Ja, kära vinnare, blir du sen sugen på att ta dig ett dopp? Ja, då ska du åka till Kanarieöarna. Funderar du på banta? Glöm det. Det är mycket bättre att be designen att lägga ut dräkten några centimeter. För maten här, det är potatiskål, kött, rejält, stabbigt, men jättegott. En måltid där kostar mellan 50 och 200 estniska kron. Och så är det så här att till brandkåren och ambulansen, då ringer du 112. Men pass upp för fanken, för det är 110 till polisen. Hallå. Det är väldigt lätt att åka taxi här i Tallinn. Det finns bra och bekväma bilar och de har taxametrar. Det är ganska billigt. Men om man ska åka långt, då ska man göra upp priset i förväg. Sakko Surhal, 100? 200. Ah, 300. 300? 300. Okej, okay, 400 and let's go. Okej, okay, 400. Okej. Okay. Okej, okay, 400. Sakko Surhal. Woo! Bye. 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 Thank you very much. Please. Sakko Surhal. Det här är inte vilken hall som helst. Det är här själva finalen ska avgöras. Jag tror att det är här nere de ska bygga upp scenen. Någonstans. Okej, okay. Det är här någonstans som du kommer att stå och sjunga. Nu kommer jag med ett litet tips. Några kommer tycka att detta är fusk. Säg inte det här till alla, men nu kommer en grej, va? När du har sjungit, nu ska vi klocktesta detta. När du är klar, va? Så drar du. Här är den. En telefon. Du kan inte rösta på Sverige om du är i Sverige. Du kan inte rösta på Estland om du är i Estland. Men du kan rösta på Sverige om du är i Estland. Ring det lokala numret. Rösta på din egen låt. Glöm inte att skaffa telefonkort. Och så förstås, håll dig väl med programledaren. Eurovisionsfestivalens programledare, Marco Mattvere. Mm. Mm. Higher, higher. Okay, okay, yeah. Okay. That's good. Have you prepared for the Eurovision Song Contest? I'm preparing now, as you see. I'm trying to relax. Yes, go on, go on, go. Yes, I go higher and go, then go higher, down and okay. So. Could you say the magic words? Magic words, please. And look you mean what kind of magic? Ah, okay. Okay, yes. Lyssna nu, för det här är vad ni ska lyssna efter. Okay. And finally, Sweden, 12 points. La Suède, 12 points. That's good. Hon har gjort det igen, Anna Mannheimer. Och här sitter det några naturligtvis som är sugen på att komma till Tallinn. Henrik Sedson till exempel, som gärna vill vinna, även om du är van vid det. Att vinna alltså. Ja, van och van. Jag tror aldrig man vänjer sig, men visst är det kul att åka till Tallinn på ett eller annat sätt. Förra året vann du. Vad är det för känslor ikväll? Ja, det känns jättebra. Alltså, vi har ju lagt lite mer poppigare låt i år, men att efter det framträdandet som gruppen gjorde ikväll så var det nästan lite så här snyft läge. Alltså. Och gruppen är naturligtvis Friends. Nina, hur nervöst är det att sitta så här? Det är väldigt, väldigt nervöst. Jag har varit väldigt nervös och det blir inte bättre av att du sitter här och är busig heller. Så att, och sen är det omröstning också. Så att, det är nervöst. Har du några trick annars för att klara nervositeten? Andas ut, andas in.
det är nog det. Jag säger en sak, Henrik, det kan vara lite spännande, inte bara för dig utan även för er tittare, att jag hör när det gäller telefonomröstningen att det är oerhört jämnt mellan 4-5 bidrag. Är du överraskad? Nej, det är väl det vi har pratat om, att det bör ligga där och kanske till och med mer. Jag har nog tippat att den kanske hade runt en 6 till och med ett 7 bidrag kan vara med och slåss, för så pass bra är det här startfältet. Du krigar ju bland annat ikväll då mot den här som du har kamperat ihop med tidigare, Thomas Gesson. Och de här känslorna mellan er har vi märkt under turnén är rätt heta. Ja, det har ju varit det här snacket i ett års tid om vem som egentligen gjorde låten i fjol. Men faktum är att vi nu i eftermiddag har suttit ner med en familjerådgivare. En lugn, avslappnad, icke-aggressiv familjerådgivare. Ja, han heter Bert Karlsson, ni kanske vet vem det är. Ja. Så vi har snackat om det här, men vi bestämde oss för att precis som skotska män inte vet, vi vet inte vad de har under kilten, så vet nog ingen vem som egentligen skrev låten Lyssna till ditt hjärta. Okej, ni har inte riktigt rätt ut alltså? Nej, vi håller det som en secret. Får se hur kvällen slutar då. Kristin sitter tillsammans med Marcos Oböda. Det stämmer alldeles utmärkt, Marco, som är då inblandad både Afrodite, som har skrivit Afrodites låt, och inblandad i Javieras låt. Vad talar för Javiera och vad talar för Afrodite? För Javiera så tycker jag att hon har gjort ett jättebra jobb och hon har en snygg och stämningsfull låt. Javiera, Aphrodite, ni ser ju själva, det är tre livslevande discobollar som har slått total knockout. Blir man inspirerad och skriver mer låtar när man sitter i den här miljön? Ja, nej, det blir man inte. Du vill bara lägga ner nu och vila. Sluta med det här. Det är nervöst. Ja. Ja, det ska det vara. Nu ska vi vidare till Claes. Han har hamnat ner hos tanterna, höll jag på att säga. Du ska inte göra Kiki, Bettan och Lotta. Ja, jag har trängt mig ner här hos damerna. Här sitter du gott. Ja, det känns oerhört tryggt det här. Ja. Ni är vana vid de här sammanhangen, Bettan. Ja, vi börjar bli vana nu, men det är faktiskt lika kul varje gång och lika spännande och lika härligt att få gå in till en sån fantastisk publik. Ni var bara helt underbara! Yay! Tusen tack för sån stöd! Sen är ju grejen med den här trion att de har roligt, alltså. De har roligt jämt. Ni skrattar väldigt ofta. Ja, vi har väl samma humor. Ja, vi har väldigt... ja, vi har väldigt kul faktiskt. Det, det har vi. Inga svackor än så länge under den här veckan. Inga svackor. Thomas Gesson då, bara kort här. Det låter lite oroväckande det här med Henrik Setsson som inte vill reda ut sig riktigt. Jag tycker att det är oroväckande att inte han vet vem som gjorde vad, men jag vet faktiskt vem som gjorde vad. Det känns väldigt bra. Okej, det är bra att du vet det. Han vet inte. Vi återkommer till det. Det här är ett drama i denna turné. Konsulter finns det några stycken. Tre stycken. Det finns tre stycken och så finns ett gäng brandmän. Man känner sig trygg här uppe också, kan jag säga, Claes, och inte bara sina tanter. Ni har två låtar då, både med Brandsta och Möster med resten. Är det liksom svårt då? För ingen, båda kan ju inte vinna. Nej, men det är svårt det. Man har, det är som att ha två barn. Vem tycker man bäst om? Det, man kan inte välja. Det går inte. Det är härligt att du kallar de här grabbarna för barn, tycker jag. Ja. Och de tycker om det. Ja, men de är ju som barnunga. Kolla in liksom brandmännen här. De är ju som små gulliga små dagispojkar. Jag ska passa på att säga också att det är 2 minuter kvar att ringa, så fortsätt och ring nu. Känner man någon sån här segervittring, har man någon form av känsla, eller vågar man inte det? Ja, alltså, är man här så är man en segrare. Det är, alltså, vi säger det, blir man besegrad utav 9 av de här bidragen så är det helt okej. Okay. Det är en kanon. 8. Vi kan komma 9 som sämst, det är ganska skönt när man har 2 låtar med. Vi kan inte komma sist, liksom. Är du nervös nu? Ja, nu är det spännande på riktigt, alltså. Svettas inte ordentligt i den där lilla jackan nu? Jo. Det gör det, va? Ja. Värre än där uppe faktiskt. Vi ska se hur de svettas. Ni har Mendes. Där är Claes. Ja, Leopoldo Mendes. Det är naturligtvis många som vill vinna här i det här rummet för närvarande. Det här är en kille som är extremt sugen på en seger. Ja, jag vill ju som alla andra tävlande här. Jag tror inte att någon inte vill något annat än bara vinna. Men jag får passa på för vad som än händer sen. För jag måste tacka från Växjö till ända hit till Stockholm, hela Sverige faktiskt. För ni fattar inte vad ni har gjort. Ni har gett mig jävligt mycket kärlek genom att rösta. Och du vet, bara liksom stödjat och stöttat mig faktiskt. Det finns svenska latinos nu för tiden. Och det har folk sett. Så jag är jävligt tacksam vad som än händer. Och varit med och haft jävligt roligt faktiskt. Det har jag fan haft alltså. Så tack för det. Kanske blir ännu roligare. Vi får se. Tack så mycket. Mendes, så länge. Oerhört jämnt alltså i tittaromröstningen för närvarande. Kristin sitter för närvarande hos Jan Johansson, va, som sjunger Sista andetaget. Just det. Ballad, Jan. Vad är det som talar för en ballad i sådana här sammanhang?
För en ballad, jag vet inte. Jag tyckte det var, att det var en skön låt bara. Och tändarna i publiken värmde hela vägen fram till scenen. Tack. Du har ju vunnit en gång tidigare. Blir du ledsen nu om du inte vinner igen? Ja, jag blir jätteledsen. Då blir det, ja. Ja, det kan inte ringa så mycket mer, för jag tror att de stänger slussen om någon knapp minut. Men vinna eller försvinna, gränsen kan vara hårfin. Under den här turnén så har vi haft 4 lektioner i vår slagerskola. Det är dags för att sammanfatta den här slagerskolan. Och vem gör inte det bättre än Jonas Gardell? Varje år i Melodifestivalen uppträder artister som man inte visste fanns. Och när man ser dem uppträda tänker man att nej, men de finns nog inte riktigt heller. Varje år säger alla artisterna att det är för låtens skull de ställer upp. Det är för att det är en så stark låt. Och sen hör man låten. Och då säger man bara, va? Dessa artister, en enda dag är de hetaste nu. Sedan är de bortsköljda av tidvattnet lika plötsligt som de kastades upp på stranden av vågorna. De är hjältar en enda dag. Dessa artister, de ville så hem. Det var verkligen inte vilja som fattades. Allt gjorde de rätt. De gick till frissan och stylisten och sminkösen. De tränade sång och de tränade dans. Och de gav förhandsintervjuer där de sa att det var för låtens skull de ställde upp. Det var för att det var en så vacker ballad. Det var för att det var en så rivig rocklåt. 3 minuter lång får en slager vara. 3 minuter är ibland ett helt liv. Vem minns idag vad sångerna hette? Vem minns idag varför just de sångerna sjöng? Låt oss ikväll i Melodifestivalens final hedra och minnas artisterna som gjorde sig vackra en enda kväll bara för oss.
kan nå fram. Hur vägarna möts förstår vi en dag. Men vittnarna är en dag står du och jag här. En dag när drömmen når fram. Hur vägarna möts förstår vi varann. Avundsjuk, jag är så avundsjuk.
The Ultimate Dance Company, ensemblen bakom Showstopper som går på Göta Lejon i Stockholm tillsammans med dansare från Lasse Kühlers dansskola. Förmodligen så vet ni det redan, men jag säger i alla fall att telefonslussen för er tittare där hemma är naturligtvis stängd vid det här laget. Och nu är det dags. Nu börjar det här riktigt roliga, spännande, nämligen att ta reda på hur våra jurygrupper ute i landet har röstat. Mm. Det är alltså era röster som vi ska lämna nu, och distrikten kommer att presenteras från norr till söder, nästan i alla fall, för enligt traditionen så är det ju så att värdstaden lämnar sina röster sist, och det är ju Stockholm. Men vi börjar alltså längst upp i norr här, och det är Luleå. Bobo Nordenskjöld, Vildmark på dig. Hej! Hej! Vilka utav de här låtarna kan du tänka att man kommer att spela framför lägereldarna i sommar? Ja, det skulle väl vara Hon kommer med solen till mig, möjligen. Ja, du gillar den. Grabbarna kommer från rätt sida av Dalälven. Har Luleå enats om placeringarna ikväll? Ja, de har faktiskt, det har gått bra. Jag var orolig att det skulle vara svårt för juryn, men det har gått. De säger att nej, vi är överens. Mm. Då vill vi höra era resultat. Jajamensan, här kommer juryns röster. Melodi nummer 9 får 1 poäng. Melodi nummer 9, 1 poäng. Melodi nummer 10 får 2 poäng. Melodi nummer 10, 2 poäng. Melodi nummer 6 får 4 poäng. Melodi nummer 6, 4 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Melodi nummer 3 får 8 poäng. Melodi nummer 3, 8 poäng. Melodi nummer 5 får 10 poäng. Melodi nummer 5, 10 poäng. Och 12 poäng går till melodi nummer 1. 12 poäng till melodi nummer 1, Never Let It Go. Tack så mycket, Luleå. Nu har vi alltså Afrodite i ledning efter det första distriktet. Distrikt nummer 2 är Umeå, Micke Leinegard. TV-sporten på dig, Micke. Javiera på dig, Claes. Tack så bra för det. Är du redo? Har du tyckt att kvällen har varit lämplig? Fantastisk. Mm. Hör du mig bra förresten? Jag hör dig jättebra. Hör du mig? Ja, jag tänkte det är långt upp till Umeå. Du ser alltid så lugn ut. Ser jag lugn ut? Ja. Vad får dig aggressiv? OS? OS, men inte på grund av den svenska insatsen, utan mer att det är just nu så att man ibland känner att man vill mylägga av med sport. Då är det bättre med Melodifestivalen, Mikael. Ja, det spelar ingen roll vad artisterna vräker i sig, för här är ni tittare, där är ni. Och ja, vi i juryn som bestämmer.
var dramatisk. Är du redo att delge oss Umeås röstresultat? Jag är redo. Bra. Melodi nummer 10 får en poäng. Melodi nummer 10, en poäng. Melodi nummer 9 får 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Det betyder 4, Claes. Tack så bra. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 5, 6 poäng. Melodi nummer 5, 6 poäng. Melodi nummer 1, 8 poäng. Melodi nummer 1 får 8 poäng. Melodi nummer 7 får 10 poäng. Melodi nummer 7, 10 poäng. Och Umeås 12 poängare går till melodi nummer 4. Melodi nummer 4, 12 poäng av Umeå. Tack så mycket. Som ni märker så är det lite annorlunda. Så som förväntat den här Melodifestivalen, att det skiftar rätt rejält när det gäller poängen. Men vi har Afrodite fortfarande i ledning. Jajamensan, och det är dags för distrikt 3, nämligen Sundsvall. Och jag säger mitt returen på dig, Linda. Hej, hej. Hej. Har juryn i Sundsvall, har de haft det jobbigt, tror du? Lite jobbigt, tror jag. Det var det. De tyckte att det var många bra låtar, så att de kunde inte riktigt enas. Men de har kompromissat sig fram. Okej, okay, då vill vi ha resultaten. Ja. Melodi nummer 7 får en poäng. Melodi nummer 7, en poäng. Melodi nummer 3 får 2 poäng. Melodi nummer 3, 2 poäng. Melodi nummer 6 får 4 poäng. Melodi nummer 6, 4 poäng. Melodi nummer 1, 6 poäng. Melodi nummer 1, 6 poäng. Melodi nummer 9, 8 poäng. Melodi nummer 9, 8 poäng. Melodi nummer 5, 10 poäng. Melodi nummer 5, 10 poäng. Och Sundsvall ger 12 poäng till melodi nummer 10. Melodi nummer 10, Adrenaline, får alltså 12 poäng från Sundsvall. Vi tackar för det. Ja, det här kommer bli en spännande omröstning, det är helt klart. Vi har då Never Let It Go och Big Time Party på samma poäng, det vill säga 26. Och sen är det lite spridda skurar, och det ser ju väldigt tungt ut för brandmännen just nu. Mm. 0 poäng för Kom och ta mig. Ska vi då vända oss upp till Falun och till Mia Norin från Packat och klart. Det här med att enas i en jury som vi har talat om, har det varit enkelt upp i Falun? Det har gått jättebra. De har varit överens hela dagen faktiskt. Är Faluns invånare speciellt musikaliska kanske? Ja, men det vet vi väl. Falun, Dalarna, kan inte bli bättre. Får vi höra? Nej. Resultaten? Ja, det kan jag bjuda på. Från Faluns jury. Okej, då börjar vi med låt nummer 3 som får en poäng. Melodi nummer 3 får en poäng av Falun. Melodi nummer 5 får 2 poäng. Melodi nummer 5, 2 poäng. Melodi nummer 10, 4 poäng. Melodi nummer 10, 4 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Melodi nummer 9, 8 poäng. Melodi nummer 9 får 8 poäng. Melodi nummer 8, 10 poäng. Melodi nummer 8, 10 poäng. Och 12 poäng ger Falujuryn till låt nummer 1. Melodi nummer 1 får 12 poäng av Falun. Tack så mycket, Mia Norin. Och vi har då Never Let It Go med Afrodite i en ledning på 10 poäng före Big Time Party. The One That You Need, 23 poäng. Sista andetaget delar platsen där med Adrenaline på 19 poäng så här långt. Mm, då har vi 7 distrikt kvar, och det är dags för Karlstad och Staffan Lindström. Gå landet runt på dig, säger jag. Ja, hej, hej. Kan du bugga? Nej, det har jag inte lärt mig. Ni är ju så fantastiskt dansanta i Karlstad. Ja, resten kan väl. Alltså, jag kanske kan komma och dansa med dig en gång. Vi är lika dåliga, både du och jag. Vi vill gärna höra resultaten. Ja. Då börjar vi med melodi nummer 6 som får en poäng. Melodi nummer 6, en poäng. Melodi nummer 5, 2 poäng. Melodi nummer 5, 2 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 9,
6 poäng. Melodi nummer 9, 6 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Och melodi nummer 10, 10 poäng. Melodi nummer 10, 10 poäng. Och 12 poängaren då till melodi nummer 1. Melodi nummer 1 får 12 poäng av Karlstad. Tack så mycket. Ja, tack så mycket Karlstad. Här ryckte då Afrodite med Never Let It Go lite, men det är en rolig omröstning, Kristi. Ja, det är inte... spridda skurar. Ska vi vända oss? Så det ska vara nästan. Ja, eller? Det är ju det. Det är det som är kul. Vi vänder oss till Ernst från Sommartorpet och från Örebro då. Och örebroarna, vad de tyckte om kvaliteten på årets låtar? De har haft ett väldigt de har haft ett problem med att få fram rätt lista här, alltså de har kämpat, men nu har vi en rykande aktuell lista här, va? Personligen då, får jag fråga dig, tycker ja. Har det varit svårt även för dig att hitta en? Ja, det har det faktiskt varit. Jag tycker att det är väldigt hög nivå. Mm. Väldigt hög nivå. Och du är ändå enig med juryn? Ja, ja, ja. Få höra Örebros resultat. Melodi nummer 6, 1 poäng. Melodi nummer 6, 1 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9 får 2 poäng. Melodi nummer 10, 4 poäng. Melodi nummer 10, 4 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 7, 8 poäng. Melodi nummer 7, 8 poäng. Melodi nummer 3, 10 poäng. Melodi nummer 3, 10 poäng. Och melodi nummer 1, 12 poäng. Melodi nummer 1, 12 poäng även av Örebro. Tack så mycket. Ja, då kan vi ju se att Never Let It Go, Afrodite, alltså, de drar ifrån lite grann. De har 62 poäng och Adrenaline nummer 2 på 33 när det är dags. Ja, då kan vi väl nästan påminna, vi kan väl påminna tittarna om där att när det är så pass stor skillnad redan nu att vi har ju tittarnas röster så småningom. Och den som tittarna har som favorit, tittarnas etta, kommer ju få 132 poäng. Så det är en hel del som kan hända. Jajamensan. Det är dags för Norrköping. Joakim Fågel, god kväll på dig. God kväll. Hur blir vädret imorgon i Norrköping? Vädret, du tänker på att TV-huset i Norrköping ligger granne med SMHI. Precis. Tyvärr så får vi inga tidigare prognoser bara för det. Okej. Okay. Så jag vet inte. Men du kanske har koll på röstresultaten? Ja, det har jag. Då vill vi ha dem. Ja, det ska du få. Utan att avslöja resultatet så skulle Norrköpingsjuryn bara vilja hälsa till Bert Karlsson att de hoppas att han är mer nöjd med juryns utlåtande i år. Och melodi nummer 5 får 1 poäng. Melodi nummer 5, 1 poäng. Melodi nummer 9 får 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 7, 4 poäng. Melodi nummer 7, 4 poäng. Melodi nummer 10, 6 poäng. Melodi nummer 10, 6 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Melodi nummer 4, 8 poäng. Melodi nummer 3, 10 poäng. Melodi nummer 3, 10 poäng. Och Norrköpings juryn har gett 12 poäng till låt nummer 1. Melodi nummer 1 får alltså 12 poäng, Never Let It Go. Och det var rösterna ifrån Norrköping. Här ser vi då Never Let It Go i topp på 74 poäng, följt av Adrenaline med 39 poäng. Klas, han har gett sig bort till Green Room. Ska se om han har hittat någon artist där borta. Jag ska inte säga vad Klas sa precis. Det ska jag inte göra, men det ser ju väldigt bra ut. Jag kan inte prata. Gladys? Ja, det är helt fantastiskt. Det är wow. Jag bara skakar. Jag bara skakar. Det är helt vansinnigt. Men ändå, när det gäller Afrodite och Never Let It Go, så i tidningar och så här så har det legat bra till. Ja, men det är så många bra bidrag. Det är så jämnt. We love you! We love everybody! Fortsätt nu! Ska vi göra så att vi går vidare till röstningen? Ja, tack. Okej, då gör vi det. Kristin. Ja, vi har 4 jurygrupper kvar och nästa är Göteborg och Sara Wennerblom. Hej igen. Hej igen.
Du har fått röstresultaten och vi skulle gärna vilja ha dem på en gång. Du ska få dem. Tack. Göteborg har givit melodi nummer 9 en poäng. Melodi nummer 9 en poäng. Melodi nummer 8 2 poäng. Melodi nummer 8 2 poäng. Melodi nummer 10 4 poäng. Melodi nummer 10 4 poäng. Melodi nummer 5 6 poäng. Melodi nummer 5 6 poäng. Melodi nummer 7 8 poäng. Melodi nummer 7 8 poäng. Melodi nummer 3 10 poäng. Melodi nummer 3 10 poäng. Och Göteborgs 12 går till melodi nummer 1. Ytterligare 12 poäng till melodi nummer 1, Never Let It Go. Nu ligger Never Let It Go på 86 poäng som ni ser och Noay Nadamas har kommit upp på en andra plats med 45 poäng. Från Göteborg så går vi till Växjö och där hittar vi Josefin Sundström. Voxpop på dig. Ja, hej Kristin. Det är kul att se dig där i Melodifestivalsammanhang för du har nämligen varit med en gång i Melodifestivalen och sjungit själv. Mm. Du har varit programledare och nu budbärare kan man kalla det för. Ja. Vad blir det nästa år tror du? Jag vet inte, vad kan man, men jag ska ju leda faktiskt Melodifestivalen för barn. Där Melodi Grand Prix, igen. Det är Melodifestivaltjejen nummer 1 här. Precis, ja. Har du fått röstresultaten? Ja, det har jag. Och det är jättepirrigt det här. Mitt hjärta slår. Melodi nummer 10 får en poäng. Melodi nummer 10, en poäng. Melodi nummer 5 får 2 poäng. Melodi nummer 5, 2 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 1, 8 poäng. Melodi nummer 1, 8 poäng. Melodi nummer 3, 10 poäng. Melodi nummer 3, 10 poäng. Och melodi nummer 9 får 12 poäng. Melodi nummer 9 får 12 poäng. Vi tackar Växjö för det. Och om det vet rätt så ska vi över till Claes. Om han har hittat någon där borta. Jo då, det finns att plocka av här. Hanna till exempel som sitter här och följer den här omröstningen med spänning. Ja, alltså vi är helt chockade. Vi hade så här, vi trodde inte vi skulle få några poäng. Efter att ha läst tidningen under veckan så vi är bara så glada. Då undrar jag Lina, hur kan man gå in och göra ett så bra framförande när man tror att vi kommer inte få några poäng? Fråga Per Bjurman. Fråga han kan nog svara på det tror jag. Nej men alltså när man känner så någonstans att vad fan, vi kanske kommer ses för alla är så himla bra. Det är ett fantastiskt startfält så går man ju bara ut och liksom utan prestationsångest bara kör. Och det var så himla vi hade så jävla kul. Skitkul helt enkelt. Några som också körde, det är ju de som sitter där bakom. Det är ju brandmännen. Jag ska tränga mig in här. Grabbar. Ja, då har publiken i Globen med det, men det ser lite mörkt ut. Ja, men herregud, var det inte 2000 låtar med från början eller? Ja, det var väl länge, jo, det var det. Okej. Du är bara glad, känns inte lite jobbigt? Nej, jo, givetvis, men vi chansar ju på Folkets band, alltså det är juryn, de är våra kompisar också. Vad säger upphovsmännen? Jag säger så här, antingen vinner man, eller så kommer man sist. Så enkelt är det. Nej men, nej, men att vara här ikväll, det är ju våran vinnare ändå, det spelar liksom ingen större roll för våran del. Instämmer helt. Det var alltså mystiken som talade där. Stämmer bra. Det är rätt korta citat man får av dig. Ja. Ska vi lyssna vidare på röstningen? Ja. Ja, oh ja. Tack så mycket. Kristin då, vi fortsätter med röstsiffrorna från jurygrupperna. Ja, det är två jurygrupper kvar. Vi skulle säga då att tittarnas röster kan ge som 132 poäng. Så det kan ju hända väldigt mycket när de kommer. Men vi ska då lyssna till näst sista jurygruppen och det är Malmö och Emma Kronqvist, djursjukhuset på dig. Melodifestivalen på dig. Tackar, tackar. Jag tänkte höra, hur ser man att en katt är nervös? Ja, det är blöta tassar, precis som deltagarna här.
Det är inte sådär sådär högt hår som Claes brukar få. Ja, Claes ligger nog i likhet med djursjukhuset. Alla behöver ju hjälp. Då skickar jag honom dit nästa gång då. Okej. Har Malmö enats om sina röster? Nej, höll jag på att säga. Det har varit jättesvårt att enas. Och jag tror att det är en generationsfråga. Vi får se. Mm. Då vill vi gärna ha dem nu. Ja, melodi nummer 7 får 1 poäng. Melodi nummer 7, 1 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Melodi nummer 10, ojo, 8 poäng. Melodi nummer 10, 8 poäng. Melodi nummer 1, 10 poäng. Melodi nummer 1, 10 poäng. Och då har Malmö enats om 12 poäng till melodi nummer 3. Melodi nummer 3, no hay nada más, 12 poäng. Och om vi då tittar på ställningen så ser vi att Neville Rico ligger i topp på 104 poäng. Och därefter No hay nada más på 67. Och det är dags för Stockholm. Och sista jurygruppen, och det är Anders Lundin, ja, som sitter här. Och representerar gruppen. Jajamensan. Känns det bra? Ja, det känns toppen. Fick du lika mycket jubel som artisterna? Är det för att det är Stockholm eller för att det är du? Det är för att det är Stockholm eller... Det är för att det är du! Ja. Kan vi få Stockholms röstresultat? Nej, självklart. Det är därför jag är här. Och här kommer de. Melodi nummer 6 får 1 poäng. Melodi nummer 6, 1 poäng. Melodi nummer 7 får 2 poäng. Melodi nummer 7, 2 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 4, 6 poäng. Melodi nummer 8, 8 poäng. Melodi nummer 8, 8 poäng. Melodi nummer 9, 10 poäng. Melodi nummer 9 får 10 poäng. Och melodi nummer 1 får Stockholms 12. Melodi nummer 1 får alltså 12 poäng och det är Never Let It Go. Och nu har hela juryn röstat. Ställningen ser ut som följer. Vi tar dem i 3 i topp och det är Never Let It Go med Afrodite på 116 poäng. Efter det kommer Javiera, No Hay Nada Más på 71. Därefter Jan Johansen, Sista Andetaget med 54 poäng. Och vi ska gå över till Claes. Ja, alltså jag är inte förvånad att det låt ligger i topp, men jag trodde inte att det skulle vara så många tolver på en och samma låt. Nej, vem trodde det? Nej, hur kan det bli så här? Fråga publiken, fråga juryn. Vi älskar dem. Vi älskar dem allihopa. Det är underbart! Marcus, kom. Sluta filma. Du har ju skrivit låten. Var? Du har ju skrivit låten. Ja, absolut. Ja. Nu blev jag väldigt konfunderad. Vad tror du? Ja. Vad är dina, om man får använda en klyscha, känslor i just det här läget? Ja, ja, du kan ju tänka dig själv. Man sitter med 15 000 personer här och så sitter man i en soffa och gör ingenting. Det är hemskt. Ja. Men du filmar ju i alla fall en del. Ja. Har du fått... Jag är med nu. Bra. Har du fått några bra bilder annars? Något kul? Ja, jag har fått med jättemycket bra ikväll. Mm. Bert sitter här. Han är sminkad också. Ja, han är sminkad. Ja. Tack så mycket. Så länge. Börjar ju att dra ihop sig också för en annan grej som ni förstår, nämligen tittarnas röster. Och det är ju en hel del poäng som ska delas ut. Ja, för nu är vi färdiga med juryn och det är dags för tittarens röster som sagt. Och mycket kan ju hända än, men det är ju så. Vi kanske drar det en gång till tycker jag. Att när det gäller tittarnas röst så är det så att er favorit alltså kommer få 12 poäng gånger 11. Det var ju 11 jurygrupper. Det är 132 poäng och så vidare neråt.
Mm. Och det är väl inte en alltför vågad gissning att brevet som vi väntar på, där ligger tittarens röster, kommer att ha en ganska betydande roll i kvällens Melodifestival. Vi väntar bara på brevet, va? Ja, vi väntar bara på leveransen av brevet. Hej. Tack. Tack så mycket, Jonas. Ni har just sett sista avsnittet i vår lilla kurs Så gör man en slager, en pampig entré. Tack så mycket, Jonas Gardell. Tack så mycket. Mina damer och herrar, kära tittare, det är dags för era röster. Ja, det är det. Nu ska det avgöras här. Nu ska vi få veta vem eller vilka då som får åka till Tallinn och till Europafinalen. Men innan vi offentliggör det så skulle jag gärna vilja höra hur många det är som har ringt in och röstat ikväll. Det är ganska många, kan jag säga. Det är nytt svenskt rekord, kan jag säga. Det är nästan 1 miljon samtal, 926 318. Och det betyder 7,8 miljoner till Radiohjälpens insamling för världens barn. Sammanlagt under hela turnén har Radiohjälpen fått 18,6 miljoner tack vare er. Tack! Ja, det är helt fantastiskt. Ja, det är makalöst. Jag har aldrig hört något liknande. Det är makalöst. Ja. Det är många, har varit många kuvert i Melodifestivalen. Ja, det har det varit, men det här, inte bara för att det är guld, men det här känns faktiskt speciellt. Är det svårt att få upp? Ska jag hjälpa till? Nej, jag tror jag klarar det själv, tack. Då står jag bara här och ser spänd ut. Det var otroligt väl fastklistrat. Vi kan tala om då hur det ser ut för närvarande alltså. Ni vet Never Let It Go i ledning på 116 poäng. No Ainada Mas 71 poäng. Sista andetaget 54. Adrenaline 52. Världen utanför 46. Samma som The One That You Need. 43 poäng. Big Time Party. Vem är det du vill ha? 34. Hon kommer med solsken 11. Och 0 poäng. Kom och ta mig. Och så här har svenska folket röstat. 11 poäng går till Melodi nummer 9. Melodi nummer 9 får 11 poäng av tittarna. 22 poäng går till Melodi nummer 6. 22 poäng till Melodi nummer 6. Hon kommer med solsken. 44 poäng går till Melodi nummer 4. 44 poäng till Melodi nummer 4. Världen utanför som då stannar på 90 poäng. 66 poäng går till Melodi nummer 8. 66 poäng till Melodi nummer 8. Vem är det du vill ha? 100 poäng jämnt stannar de på. 88 poäng går till Melodi nummer 2. 88 poäng. Där kom det. Till brandmännen. Och låt dem kom och ta mig. Och det är deras slutpoäng då, 88. Mm. Och nu börjar det som sagt dra ihop sig här. Det är ju det är flera som har chansen alltså utav de det är fem det verkligen. Som är kvar. Det blir ju spännande här att se hur, vad tittarna har tyckt om den låt som har dominerat när det gäller juryn, Never Let It Go. Men det är ju flera som har chansen än så länge. Ja. 110 poäng går till Melodi nummer 10.
Melodi nummer 10, Adrenaline, stannar på 162 poäng. Och nu är det så att det ska avgöras på riktigt allvar. 132 poäng går till melodi nummer 1. Melodi nummer 1. Never Let It Go. Aphrodite. Vinnaren av Melodifestivalen 2002 är alltså Never Let It Go med Aphrodite. Text och musik Marcos Obeda. Och Aphrodite, det är Kayo Ciccone, Blossom Tainton och Gladys Del Pilar. Vi får be att tjejerna kommer till scenen. Kom igen nu tjejer. Aphrodite. Det är ni som ska stå scenen. I strålkastarljuset. Det här är Marcos Obedas andra triumf i Melodifestivalen. För 1999 skrev han texten till Charlotte Nilssons Take Me To Your Heaven. Den låten vann ju till slut även i Europafinalen och vi hoppas ju och tror att Aphrodite kommer göra detsamma. Nu är de på väg in. Ja, vi väntar då på Aphrodite, Kayo, Blossom, Gladys. Äntra scenen, tjejer. Kom igen. Ni ska komma in. Ni ska komma in. Ni har vunnit. Grattis. Grattis, jag måste ju kravkalas hör till sån här evenemang. Och förutom stora äran att representera Sverige vid Eurovision Song Contest så blir det naturligtvis ytterligare ett pris designat av Monica Backman och prisutdelare är Melodifestivalens egen cirkusdirektör Svante Stockselius. Och så blir det blommor och det blir champagne. Och det är fest ikväll, tror jag. Ja, det blir fest ikväll. Och ingen liten skåpaflaska där. Kayo, kom. Kom lite bara. Kom. Du ser chockad ut. Jag är helt chockad. Jag tror vi är det alla tre. Never Let It Go ska representera Sverige i Tallinn den 25 maj. Vi lovar att representera Sverige på det bästa sättet. Det lovar vi. Det har ni gjort oss värda. Vi kör väl låten en gång till? Ja, det är klart. Gör ni redo då? Knyta ihop säcken för Melodifestivalen 2002 för den här gången. Just det. Melodifestivalfinalen 2002 är snart till ända. Japp. Tack alla ni som har tittat. Tack alla ni som har röstat. Och tack Claes. Tack Kristin. Gör vi oss redo bara för vinnarlåten då. Never Let It Go med Aphrodite som får lägga ifrån sig blommor här och grejer. To the beat up and down, and the heat will be shaking, shaking.
we have, what a life we live. And when this night is over, what a life.